Rick är tillbaka igen med ett V75-snack med Raffe Wadsmo. Hur är det, Raffe? Men det är bra, det är hektiskt de här dagarna och framförallt så är det ju en jakt imorgon på nästan 44 miljoner till en ensam vinnare. Så att, jag har lagt ner mycket tid på den här omgången faktiskt, jättemycket tid. Okej, vad tror du? Det finns ju ändå en liten spik som vi har sett som bör vara bra, va? Ja, jag tycker att i avdelning 3, nummer 4, Friction, jag tycker det är, för att säga, årets bästa spik. Han ska bara vinna det här. Det finns ingenting som talar emot förlust. Sen kan ju hästar vara sjuka och så, men Friction bara toppchans. Så jag tycker att man inte ska krångla till det. Man spikar Friction, sen har man 7 eller 6 svåra lopp att lösa efter det. Okej, men då ska vi se. Jag ska skriva en liten tabell. Har du tittat på hur stort system du ska göra för den här veckan, eller? Nej, det har jag inte gjort. Det har vi inte funderat på alls. Men jag har lite idéer och jag har ett par lopp, eller ett lopp tycker jag man kan gå kort i då. Där man tar 2 hästar bara. Men Friction är bästa spiken och så kort något lopp. Och, det är 2 lopp som jag tycker är jättesvåra som många hästar gör. Okej, men vi kan väl börja med att titta på första loppet och så ska vi se. Jag brukar göra med Krille Eriksson och då brukar jag sätta ihop ett litet system som kanske kan passa sådana som inte spelar för fullt lika mycket som han gör. Ja, precis. Ja, men det är någon 400-500 kronor kanske. Ja, precis. Vilka har du med i första loppet och vad tror du? Favoriten nummer 1, Edjo. Jag är rädd att han inte kan hålla ut nummer 2, Ailante. Den startsnabba hästen har ju blivit struken och det var nummer 3, Aces Majesty. Och den hade han definitivt inte kunnat hålla ut. Så det var risk för positionsproblem. Nu är jag inte lika säker. Han kanske håller upp ledningen. Det är ett givet streck. Den ska vara med. 2, Ailante tycker jag har varit bra på slutet. Bättre och bättre. 4 starter efter vila. Ett givet streck. 5 Surano Boko tycker jag man ska med också och nummer 8 Peak. Det är väl de i första hand för mig. Det är 2 skrällar, 2 halvfavoriter med. Sen ska man inte glömma nummer 11 Bell som har spurtat bra flera gånger på slutet. Gå barfota runt om den här gången. Okej. Okay. 5 hästar. Ja, 5 hästar skulle jag sträcka. 1 2 5 8 och 11. Okej. Okay. Ja. Är det lite låg procentare med där också? Ja, men det är bra. Det vill man ha. Och lopp 2, det är ju lärlingsloppet. Lärlingslopp, storlopp, där brukar det skrälla. Jag tror dock att tilläggshästarna är bättre än de på start. Och jag tror att man kommer långt på 6 Örbäckens Cruella, 7 Nina Ruda och 9 Eleanor Rigby och 11 Lotillu. De är första hand. Då. Letar man en till, då tar man med nummer 1 Dickie Flashpemmy som ska gå barfota runt om igen också. Så 5-6 hästar där tycker jag. Också. Bra. Jag frågade Christian det. Det är ganska ovanligt att man har så få hästar där fram och fler på tillägg. Ja, men det händer ju ibland. Det handlar ju om startpoängen hästarna har här. Och här är ju tillägg vid vunna 125 000. Och då är de hästarna som har blivit anmälda som har pengar på sig. De har bättre startpoäng helt enkelt. Så att det vart fler hästar på 20 volten den här gången. Ja, just det. Ja, men det är bra. Okej, då har vi... Jag nöjde mig med att sträcka för ettan där. Så vi har 5 hästar i de första 2 loppen. Vi får se vad vi hamnar på när det börjar dra ihop sig. Tredje loppet, då har vi Norrländs varmblåsmästerskap. Vad har vi för hästar här då? Det är bara Friction. Nummer 4. Han var ute mot Sebastian K. gänget senast. Kvartsur du känd bland annat. Vart hängande då i tredje spår första 700 meterna. Sen fick Melander backa ner sist. Och, jag tycker Friction såg jätte... Han gick i mål med lite kraft kvar, men landet tömde han inte. Men det var ruggigt bra intryck på Friction. Här möter han ett gäng trötta snabbloppare som har bäst före datum då, förutom Kadett CD kanske. Men det här loppet vinner han alla dagar i veckan. Jag ser ingenting emot Friction och han blir stor favorit, men det är alltid bra att ha en spik att luta sig mot. Och Friction är en säker spik tycker jag i alla fall. Det låter bra det. Det är ju, Melander har ju haft ett fantastiskt år kan man väl säga. Skulle du säga att han är bästa svenska kusken i år eller vad ska vi säga? Tränaren kan man väl säga ihop med Åke Svanstedt. Det är de två som dominerar totalt. Och Melanders hästar går fantastiskt bra. Han har hittat nyckeln till någonting som de andra inte har. Och framförallt, de blir ju inte trötta Melander. Han kan köra hur han vill. Och Friction är en sån häst också som tål att göra grovjobbet själv. Och jag tror att de har respekt för Friction här. Och kör Melander fram så blir han säkert släppt ledningen. Och
Som sagt, jag ser inga motbud mot Frick. Så jag tycker han har en toppchans att vinna här. Är det så att mycket vinster ger mer i travsammanhang? Har du ett stall som går bra så blir det bättre stämning och fler vinster kommer? Eller funkar det så? Ett hjul som rullar på. Och framförallt, har du bra hästar så har ju kuskarna som du kör emot respekt för. Det är lätt att bli släppt till ledningen. Men Melander har hittat nyckeln och alla ser ut att stormtrivas. Hästarna går som skollade troll och sagt att de blir inte trötta. Eller de kan springa tuffa lopp men ändå vinna. Och sagt att konkurrenterna har respekt för Melanders hästar i dagsläget. Det låter bra det. Då har vi, går vi på fjärde loppet som är klass 2. Ja, jag tycker att det är ett ojämnt lopp, ett jätteojämnt lopp. Det är 3-4 hästar som är bättre än de andra, men min vinnare är nummer 3, Finest Scotch, som har tänt till rejält barfota. Hon har gått barfota nu 3 gånger. Först så vann hon efter en ruggigt bra avslutning sista 700, sen satt hon fast med gott om krafter kvar och senast körde hon till ledningen, visade startsnabbhet då och hon höll ett tufft tempo i ledningen, men jag tycker hon såg bra ut in i mål. Och jag tror att nummer 3, Finest Scotch, har en bra segerchans. Det kan vara en tänkbar spik det här faktiskt. Vill man gardera så ska man ta med nummer 9, Yes We Can, som var ute i lördags på Åby och gjorde det bra då efter galopp. Men jag är tveksam till de här täta starterna. Dessutom så tyckte jag att Yes We Can hängde ner på en töm sista biten in mot mål. Leif Vitas fick sitta och korrigera han sista 50 metern och det är inte bra. Det är ett tecken på att någonting kanske inte 100 på hästen när de hänger töm då, som det heter. Okay. Och, vi ska ha i beaktning att hästen var nere i Göteborg då förra lördagen, reste upp till Dalarna igen, var hemma några dagar och så tillbaka nu till Bergsåker. Det är, alltså, det är tätt, det är väldigt tätt med långa resor och det gör att jag kommer då spika nummer 3, Finest Scotch, också för att få med lite mer hästar i slutet. Ja, det, vi har ju tuffa lopp i femman och sexan, inte minst. Du sa 2 hästar som jag sätter inom parentes i fjärde loppet. Det är 9 och vilka mer? Ja, och sen skulle jag ta med 9 och nummer 11, Masse Palema, som jag gillar. Det är en bra häst. De gjorde det bra senast på V75. Gick utvändigt redan då. Hade vunnit innan på bra sätt. Men som sagt, framförallt 3 och 9 och då även 11 kanske. Med 3 Finest Scotch tycker jag kan vara en kompletterande spik till säker Friction. Det låter så. Jag tittar lite på 56:e loppet och där kan jag bara gissa att du har med en del hästar. Ja, för att, jag tycker absolut, eller jag kommer göra så, om jag ska spela ett mindre system och inte spela jokersystemet, då skulle jag spika nummer 3, Finest Scotch också. Hon har bra förutsättningar, startsnabb häst, toppform, och ställer inte banan till det allt för mycket så kan hon gå barfota runt om imorgon. Det är hon beroende av. Där kan man viktig info kolla i morgon förmiddag om man har möjlighet hur banan är och att man kan gå med valfri balans. Kan inte nummer 3, Finest Scotch, gå barfota, då är det bara att gardera på det där loppet, det tycker jag. Okej, jättebra information. Det är ju sånt där som man tycker om man är lite mer hobbyspelare, att lära sig att kolla sådana saker. Det är ganska enkelt att bara försöka lyssna på ATG Live där vid 12 eller när vi sätter igång vid 2 innan man lämnar in hur banan är. Mm. Och vet man då att man kan köra barfota runt om, då kommer Finest Scotch gå barfota runt om. Det är en klar fördel för den hästen. Jättebra. Vi går upp på 5:e loppet som är dubbelkuppen. Där har vi likadant där. Vi har alltså 3 hästar som vi har inte många hästar bakom, inte ser ut som 3 hästar framför övriga hästar. Och stå på start och resten. Men det är samma där. De på tillägg hade bättre startpoäng än de som anmäldes på start. Och det är ett bra lopp där. Jag tycker det är ett relativt ojämnt lopp. Men det är 5, 6, 7 hästar som kan vinna loppet tycker jag. Resten är chanslösa. Men ska jag nämna några så vill jag nämna dem på start. Alla 3. Närby Kalabalik har varit bra på slutet. Versinge Pilsner siktar på ledningen. Var bra vid segerna. Torbjörn vann där på Gävle med en och gick bra då för Torbjörn. Trippa undan tycker jag var bra efter galopp senast. Det är en snabb häst också. Den ska definitivt med. 5 Lärkan går alltid bra. Jorma upp tycker jag är intressant. 6 Raggmunken är loppets favorit. Den ska med också. 8 Krusen, varför inte den? Och sen då nummer 12 Hultemagnus som bara vinner. Den har ju sett jättebra ut, Hultemagnus. 7 segrar år på 15 starter. Så det är 7-8 hästar tycker jag man ska med. Jag fick med 7 hästar där. Det låter ju, det är ett spännande lopp. Ja, det är
jättesvårlöst. Alltså, det är som sagt, framförallt blir det, jag tror att det är flera som vill till ledningen av de här tre första, och sen får vi se vad som händer när spetskörningen har lagt sig. Jag tror att det blir offensivt av 12 Hulte Magnus som tål att göra en hel del själv, men det kan bli mycket spår på vägen, så att ja, ett roligt lopp att titta på. Ja, verkligen. Ja, då har vi 7 hästar där. Kan jag bara en liten snabb update då? Jag har 25 gånger 7, 175 rader på, eller 175 rader på mitt, det som jag för på här då, så länge. Sen kommer vi till dagens dubbelett då, V75-6. Här tror jag att nummer 6, King Tilly, har en bra segerchans. Jag tycker att det finns ett motbud, och det är nummer 1, Lematt, som jag gillar som häst, men jag hade jättebra inför Robert Berg senast på Solvalla. Hästen var jättefin, men han var mycket sämre i loppet. Han var urusel i loppet, fick inte alls travet att stämma, och det var en tveksam insats då på Solvalla. Jag hoppas och tror att han är bättre nu, men spår 1, det är ett frågetecken. Jag tror inte han kan hålla upp ledningen. Det är flera startsnabba hästar, och var hamnar han därifrån? Så alltså jag skulle kunna chanspika nummer 6, King till utan problem. Gjorde comeback i Stuna fram med ett ledare ändå, krossade ledaren, vann gott om krafter kvar på 15-2. Jag tror inte King Till är sämre med det loppet i, så nummer 6, King Till, då tror jag har en bra segerchans. Han är lite osäker dock då, men felfri så tror jag han inte förlorar. Det är ett väldigt högt värde på, det, på den spiken i sådana fall, i och med att Lematt är så hårt spelad alltså. Jo, men Lematt har imponerat, men han var inte bra senast på Solvalla. Han har ett halvknepigt läge. Jag är inte alls säker, som jag sa, att han kan hålla upp ledningen, och då kan han hamna i maskin. Men ska man spela ett system så som jag gör nu här, så skulle jag nog spika King till och ta många i sista istället. För att sista är ett jättesträckkrävande lopp. Det krävs många hästar där. Så spika till skulle jag vilja säga. Det är jättebra. Alltså, jag vet också, jag har hört det förut, att man inte gärna som storspelare spelar 2 hästar i ett lopp. Nej, alltså det här kan ju tyckas vara ett låst och ett tvåhästarslopp på förhand, men då tar hellre ställning att och spikar King till och får med dubbelt så många hästar i sista loppet, som jag tycker är svårt. Ja. Så att, bra. Ja, visst, du kan ha ett lås i ett lopp med 2 hästar, men gå inte på att spela 3 med 2 hästar. Då är det bättre att spika 2 utav dem och sen dubbla de andra loppen istället, det tycker jag. Ja, jättebra. Det är bronsdivisionen, dagens dubbel 2, som är sista loppet, och du säger att det ser skapligt öppet ut, eller? Ja, jag tycker att fick jag så skulle jag alla 12 hästar utan att tveka. Jag ser en häst som jag tror lite mindre på, den är inte chansen, så då det är nummer 11, Quicksilver, men resten har definitivt chans att vinna. Det kommer att bli en väldigt tuff spetsstrid här. Across the Bridge stortrivs ju ledningen. Han har vunnit 13 av 15, tror jag, ledningen. Gått 15 gånger ledningen, vunnit 13. Så att det är en spetsrunner, men det finns jättestartsnabba hästar utanför. Unsaka de Sol, det är nummer 3 snabb ut. 4 snabb ut. 6 Democratic snabb ut. Så att det blir en tuff körning här. Och jag tycker att vem som helst kan vinna. Men ska jag sträcka på så skulle jag ta 1 Across the Bridge. 3 Unsaka de Sol, 4 Erganner, 5 BBS Mandarino, 12 vill jag ha med, Celebi Sund, den blir jättebortglömd, den är 1%. Den gjorde comeback senast på Åby efter en 4 månaders vila, eller 6 månaders vila till och med, hamnade då utvändigt ledan, gick bra och är säkert gått framåt med det loppet i kroppen, så 12 Celebi Sund kan absolut överraska om man letar jätteskrällar, den är 1%. Ja. Du har 5 hästar som du räknade upp där. Om man skulle trycka in en häst till så kommer vi hamna ungefär på 1050 rader, får jag det till om jag inte räknar fel. Vilket ger 525 spänn, som låter ganska vettigt. Om du ska trycka in en häst till i sista, vilken skulle det vara? Jag tar nummer 6, Demokrat, som jag har gått bra. Det är ingen häst som vinner i Gälsen, men han har gått bra på slutet. Så nummer 6, Demokrat, skulle jag ta. Han är start. Jättebra. Jag ska pussla lite på våra parenteser här då, och hur pass stort det blir. Det drar ju iväg liksom, om man skulle ta låst i sjätte där och så. Men vi kanske ska nöja oss med det om du har sagt bara, så har vi ett färdigt system. Ja, absolut. Och nu har vi 3 spikar. Jag gillar att spela en så här svår omgång. Då,
Då spelar jag gärna med tre spikar. För det är flera lopp som är vidöppna. Och det gäller att ha lite sträck där för att klara sig. Ja, särskilt som vi hittar en spik då i sjätte där. Som inte är sträckfavorit alls. Utan, så att det inte är tre superfavoriter som går in. För det är svårt att få utdelning. Absolut, men man ska tänka på att det är jackpot imorgon. Det är 45 miljoner, potten är dubbelt så mycket som det brukar vara. Och det gäller att träffa sjuan imorgon. Det kommer att ge bra vilka som än vinner. För att det är överbetalt för att det är jackpot. Ja, just det. Ja, men det är härligt. Det var jättebra för att vi fick gjort det här. Det ska bli spännande imorgon. Du jobbar med det imorgon, förstår jag? Med V75 direkt på TV7 eller på sjuan som det heter då. Klockan 14.00 till 17.00 är det direkt sändning. Det ska bli jätteroligt. Ja, vad kul. Då följer vi dig där och så kanske vi sätter den här sjuan. Får vi ta ett snack efter helgen, annars så kör vi vidare nästa helg igen. Ja, men jag hoppas att du ringer mig på måndag när vi har sjurat. Det är bra det. Okej, då får ha en bra helg du. Ja, trevlig helg. Hej, hej.